Jaha. Vet han att vi är jobbar för USA? Maybe, maybe not. Någonstans, eller det är väl till vänster, på västra delen av Övis. Jo, det var det jag tänkte att det var den här, men... Ja, whatever. Okay, brother. Help us get to the far side of the village, where I will hack into the enemy communications and send out a broadcast to stand down. To stand down? You must keep me alive, Scorpio! Okay. Gori, you're telling me to stand down? Okay. Oh, vad är det för vatten? Triggered explosive. Exactly what I needed. Curses! The entrance is heavily guarded! Heavily. Scorpio, take care of the guards! Implying. Så gör man. The entrance is secure! Nej. Regroup Eulas! Kill this bitch. Ja, nu då. And now what? Så. Så bra. Var de borta? Now we take the rest of the village. Now we take the rest of the village. Oh, headshot. Cleanse this sacred place from the stench of the government worms. Jo, heavy. Den vill jag ha, tack. That'll come in handy. That'll come in handy. Mer ammo. Underbart. I see the target! Kill him! Hallå där. Den tar vi sen. Secure the temple! Nice. No mercy! Åh, den skjuter så segt levligt. Jävlar, vad skit. Skit. Snipers! Deal with them fast, Scorpio! And they are dealt with. Boom. We have reclaimed this holy temple! The ancestors will be pleased! Will be pleased! Inte alls stereotypiskt av asiatiskt. Älskar att spela så stereotypiskt och så underbart. Nej, jag fick ingen sån air kill som jag. Men han var trög alltså. He's hurting la. He's hurting la. Så, tackar. We are almost through the village. Today. Shit, vad långt det är så, det kändes som mot alla andra. Damn it! Another mounted gun by the shrine! Deal with it, Scorpio! Det här ser lite svårare ut än de andra dock. I need life points, please. Vi tar och flankar dem. Eftersom vi är relativt mobila, så... Borta! Ha! They cannot stop us! Nej, jag har inte flott just. Ni kan dö lite. Ge lite liv, thank you. Nice. Och så ska vi ställa oss här, så... Bara vänta på att han gör sitt hack eller vad han ska göra. While I hack into their communication. Keep me protected, Scorpio. Man droppar. They're sending reinforcements! Alltså, det är onödigt. Defend this position! Det är min eld. Try to keep them away!
Är det så att komma ovanför mig eller? Nej men i princip. Mm-hmm. Se vart är de då? Scorpio, you better take care of the helicopter! Hold on, I am nearly finished. Ah, shit, det var utanför gränsen. Boom. Njom. Enemy sighted. Scorpio. Scorpio. Oh shit, vad han flög. Scorpio. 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 There, broadcast is out. The village is ours. Nice. Pilgrimage. Oj, vad många sådana här blackboxes då är. Yular Boys territory. Nu ska vi se om det är den missionen. Stranded, yes! Den! Jag vet inte hur länge vi har kört nu. Vi kan kolla. Och nu hämtar den här blackboxen först. Most excellent Zelda du. Oj, det var inte så. Even though you are not of Yular blood, I believe you have the blessings of our ancestors. Då tar vi den, eftersom den var så nära ändå så. Thank you! Another box of revolutionary goodies. Thank you. Thank you. Så, thank you. Åh, next black market item är typ millisekunder eller något. Drug drop för Rasman, Rasan, Razor, vad heter. That case you just found, Scorpion. It comes from a cargo plane of ours that was recently shot down. This precious key. Oh, new black market item. Sword of shotgun. Kom igen, submachine gun. Shimitsu. Kom igen. Hej. Det var bara tråkigt. Hoop. Nu ska vi se om vi... Ta Mr. Baby Penny här ska ha det. Även den här. Thank you. Talk about baby boom. Nice. Nu ska se att det var någonting här borta ser ut som. Det var det här. Här var det, ja. För mig. Japp, det var det. Okej, okay, vi försöker få 100 på det här och sen efter det så checkar jag bara snabbt hur långt det är. Lade det fortfarande. En miss. Oh. Alltså ibland det här spelet. Vad är det som är så mycket kvar kan man undra? Jaha, den här kanske gills som. Japp, gör den. Nej! Uff! Oh shit, det var inte meningen. Ja, jag hade ju liv där direkt så. Kan inte polisen upptäcka mig? Bra. Alltså det, de här gillar 1337 chips. Because how it's do it. Okej, vart är rösten då tror jag? Spin right round. Försöker göra det som vi ska istället. Här var det. Här var det. Och sådär. Boom! 100%. Bra. That was fun. Sorry för det, men jag bara checkar snabbt hur långt vi har kommit, se om vi hinner med något annat eller inte. Ja, herre min Jesus, det är långt kvar till en timme sträcket, så vi hinner köra ett av de mer episka missionerna på det här spelet. Så dit kör vi. Jag skiter i strong av den här missionen är mer episk, och den tar ganska lång tid där för mig, så passar nog rätt bra. Passar bra.
Alltså är det bra. Jag kan säga att en series fans kommer gilla den här missionen. Kanske, jag vet inte. Alltså den refererar ju till den serien då som kallas Lost, för någon som vet vad det är, men Lost-ön där borta. Den har en liten egen story i det här spelet, men det finns massor av Lost-referenser som Smokeman, The Hatch eller vad den heter och lite annat som återgått. Men vi ska köra den här missionen för den är rätt kul ur story perspective. Enemy sighted, all available units advance. Väl, oh! Brandbil! Bra att jag visste om det. Nej, kan vända till. Aha. Colonel assassinated, thank you. Fick vi massor av pengar och sånt smått. Du, jag tar över den här. Vi har så gött om tid så det kan vi alltid göra. Oh, det flög ett plan iväg. Och det, just det, det här är Pelsillebolt spawnar naturligt. Men sånt är nice. Ska vi ta den här. La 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 la. 4, 2, va? Oh, jag tyckte fel. 2, 1, 3, 4, 1. Skull, det är för samlingsobjekt för Ular Boys. Drug Drops är för Roaches och Black Boxes är för Reapers. Nice. LOL. Jädra vad det ser. Här var det folk. Jaha, det är de där elitgardet för... Oh shit, håller på att dö. Thank you. Så flyr man. Med ett flygplan. Då har vi grenades för bussingen. What? Vad är det där? Alltså ibland är det spelet. Det är som exploderar saker som inte ska explodera. Ska vi se, vi ska bort hit, se om vi tar något liv eller något sånt där mysigt. Ska man använda något? Pandak panej. Thank you. Lalalalalalalalala. Statue base. Räcker det med två, hoppas jag. Ouch, that's gonna hurt the big man's ego. Kanske räcker med en till och med. Jag vet faktiskt inte. Så fysiken bland annat själv. Och han går på civila, kolla nu. Bara flyger iväg. Underbart. Det blir jobbigt. Jag tar försöka fly ut. Nej! Vad? Nej! Träffade en jädra takbit. Hur tur är det? Oh, det var ju så bra. Grym träff accuracy. Så. Var är... Där hade vi någonting. Varför skulle det ta så mycket längre tid än jag trodde? Jag trodde det skulle gå snabbt där. Men sure, ack så fel jag hade. Ja, det är just ett om generat eller transformator. Samma shit. Där ja, har vi till någonting kvar här? Attack! Vad gör en tuk-tuk inne på militärbas, får man fråga? Ja, en fin liten skara efter mig. Vad är det här då? Now you're gonna be sorry. Så, den ser bort dem. Jag kan inte få någon så här. Jag kan inte vara någon låda för då ska ju mätaren ha blinkat. Jag tror att det är någon SAM-site här uppe. Kolla. Så, det här borta. Nej, jag var utanför banan. Inte utanför banan. Utanför stadens militärbasens gränser. Så det är det icke. Något här uppe som har kul. Kan det vara en till sådan där?
därifrån. Nej, det här är ju långt utanför, det är inte här. La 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 la. Aha, det var en sån kvar. Åh. Åh. Så ja, nice. Jag respawnar inte militärer i alla fall. Oh, i. Oh.